tar vi och ger en stor applåd till Linda Bengtzing. Tackar, tackar. Hello sunshine. Ja, eller hur? Jag är som ett påskägg. Nej, du är som en solstråle tycker jag. Jättefin. Välkommen. Tack. Tillbaka. Ja. Man kan prenumerera på Bingolotter, sen kan man prenumerera på mig. Ja. Det gör ni. Men du, egentligen skulle vi ha tårta idag. Egentligen. Ja. För vet du vilken gång i ordningen det är? Nej. Du vet inte? Nej. Nej. Om jag säger så här att 20-årskalas skulle du... Nej. Eller 20-gångskalas skulle du fira. Ja. 20 gånger. Ja. 17 gånger har du varit här och sjungit som sångerska. Men 3 gånger har du varit programledare också. Exakt. Ja. Jag tänker fortfarande, hur klarar ni det? Hur går det till? Ja, men du klarar ju också det. Ja, men man minns liksom inte. Man är borta. Men du, sist du och jag träffades här, då var du här och visade upp dina konstverk. Mm. Berätta, hur går det? Vad gör du? Fortsätter du? Ja, men sen dess, då hade jag ju typ också sålt slut på de tavlor jag hade målat. Sen dess har jag ju målat, men inte lagt ut, men målat mer modigare... Och insett att man inte... Det är ingen som kommer komma på att jag inte är konstnär. Det här är mina konstverk. Mm. Du vet, lite så. Men nu börjar jag lite. Nu måste jag bli av med dem. För att det börjar bli fullt hemma. Du målar en tavla till mig. Jag bara står med att den är ju lite samma. Ja. Du målade den rosa för att du tyckte det var min energi. Ja. Ja.